Катится, катится голубой вагон. Ursäkta, ursäkta. Men kan du bara fråga, hur kommer man till konserthuset? Var ska man gå? Om ni vet. Jo, men just konserthuset, om ni går tillbaka upp. Okej, tillbaka upp och till höger. Eller till vänster. Va? Till vänster, det ligger där borta. Okej, så dit och sen till vänster. Jag sa dit till vänster, men det är jag som vill. Ursäkta mig, var finns sjukhus? Jag vet inte var det finns. Sjukhus. Ja, känner ni bra. Ja, ganska nivå rakt fram. I vägen till slut så ligger det till vänster. Bara fortsätt rakt ut. Förresten, bara så ni vet. Det var bara ett skämt för vi har en där person som filmar oss. Ursäkta mig, var finns sjukhus? Jag vet inte var finns. Sjukhuset. Och nu ska jag tänka. Nu måste jag tänka här. Triangeln är här. Sjukhuset. Och det är på Carl Gustavs väg. Alltså jag kan... Till akuten eller? Ska jag till akuten? Va? I akuten? Va? Men det är åt det hållet så här. Okej? Kan vi använda den i YouTube? Som du? Ja, det är som prank som vi frågar först. De har gjort ett prank med oss. Ja. Och deras kompisar där borta filmar. Okay. Och de måste fråga oss om de får använda den på YouTube. förlåt mig för att jag svarar inte till det. Jag tänkte så. Jag ser vad som är skumt. Förlåt. Jag är inte dum. Kan jag? För mig är det okej, det är ingen farligt bra. Inte det. Bara ni inte gör oss, eller ja, det är okej. Tack så mycket. Lycka till, gubbar.